Jo, välkomna! Idag ska vi fortsätta med databaser. Och det vi ska göra idag är att vi ska titta på relationsmodellen. Alltså det här som är det vanligaste sättet att lagra data i databaser. Nämligen att man jobbar med tabeller. Och sen ska vi titta på hur man översätter från ER-diagram till relationsmodell. För ett vanligt sätt att jobba är att man börjar med att rita upp ett ER-diagram som ger en översiktlig bild på en lite högre eller mer konceptuell nivå. Man behöver hålla på krånglande tabeller och sådana detaljer. Och sen när man har bestämt vad som ska börja databasen på ER-nivån så översätter man till tabeller, för att det behöver man ha för att kunna lägga in databasen i vanliga databasandelar. Och tittar vi då på relationsmodellen eller tabellmodellen så har vi ju, som vi har sett exempel på, tabellen. Om vi har tabellen medlemmar med nummer, namn och telefon på medlemmar. Nummer 2, Stina. Nummer 3, Olle. Och nummer 1, Anna kan vi säga. Med något telefonnummer, 7010. Sådär, typisk tabell. Är lika med relation, för när man talar om de här relationerna i relationsdatabasen, ja, då är det just tabellerna som är relation. Det är inte som man kanske skulle kunna tro kopplingarna mellan tabellerna som kallas relationer. De är själva tabellerna. Vi har förstås rader. Här är en rad. Man kan också kalla det för en post i en del sammanhang. Och det finns ytterligare en term, tuppen, som man kallar. Medan kolumnerna, ja, de kan förstås kallas för kolumner. Och sen kan man också kalla dem attribut. Ofta är det så att när man jobbar i den mer teoretiska relationsmodellen, som är grunden för de här relationsdatabaserna som finns, då talar man om relationer, tuppen och attribut. Men sen när man sitter och jobbar på riktigt, ja, då är det tabeller, rader och kolumner. En sak som man kan tänka på här nu, det är att raderna har ingen särskild ordning. Det är klart att skriver man ut tabeller på något sätt, ja, då blir det ju någon ordning. Till exempel 2, 3, 1. Och internt i databasen så är det också lagrat på något vis, någon form av ordning. Men den där ordningen kan ändras till nästa gång man tittar på tabellen. För vi ska betrakta de här raderna som en mängd av rader, alltså att mängd i den här mängdlära betydelsen, ingen specifik ordning. Och en sak till, inga dubbletter. Så att försöka lägga in en rad till, nummer 1, Anna 1840, vi skulle ha en Anna till som är medlem som råkar ha samma nummer och telefonnummer. Ja, det går inte, för då blir det samma rad logiskt sett. Vill man ha en specifik ordning sen, när man kör SQL-frågor mot det här, då kan man tala om vilken ordning. Det finns order by som man kan köra. Ibland så definierar man en eller flera nycklar. I den här tabellen så är det förmodligen så att vi har tänkt oss att medlemsnumret ska vara unikt. Och det är det man menar med nyckel, alltså att vi kommer aldrig ha två medlemmar med samma nummer. Det är inte säkert att det finns en kolumn som ensam är unik, utan man kanske måste kombinera ihop flera kolumner.
Till exempel om vi hade haft personnummer i tabellen, de vanliga svenska personnumren med 10 siffror. Ja, då kanske man har delat upp det på födelsenummer, eller födelsedatum. Och de 4 sista siffrorna, då är det ju 2 kolumner. Och då skulle man behöva kombinera ihop dem till en sammansatt. En grej till här, det är att om man tittar på ett värde i en ruta här, så har vi enkla och atomära. Och vad betyder då? Och enkla betyder att det är bara ett värde i varje ruta. Har jag flera telefonnummer så kan jag inte lägga in flera. Ja, kan och kan. Om det är ett textfält så kan jag skriva in 1840, 1720 och så vidare. Men det är inte mer än att man ska jobba så. Så tanken är att det ska vara enklare. Men har jag en nummerkolumn här som är en heltalskolumn som inte är en textväg, ja, då går det normalt inte att lägga in det i den här världen för liksom plats. Och atomära värden, men det menar man att man normalt betraktar det här som en enhet. Man tittar liksom på numret 1840, man tittar på namnet Anna här. Man delar inte in det i flera delar. Till exempel titta på enskilda bokstäver. Ja, det här är ju lugn egentligen. För att sen när man kör SQL-frågor så kommer man faktiskt att kunna titta på namn som börjar på A och så. Men lite mer teoretiskt sett så betraktar vi alla värden som står här som att de är odelbara. Ni ser också att här så står det null. Det betyder egentligen att den rutan är tom. Antingen att Olle inte har en telefon, eller att vi inte vet Olles telefonnummer, eller det skulle också kunna vara så att Olle är inte en vanlig medlem, utan Olle är någon sorts förening som är medlem i vår förening och har inget riktigt telefonnummer, så att telefonnummer är inte tillämpligt på. Men på något vis så är det i alla fall tomt i den. Och när det står null då, alternativt kan man tänka sig att ja, tom ruta. Det är alltså inte samma sak som noll. Vi har ju pratat om den här skillnaden mellan schema och data. Och då är det förstås, som vi har sagt tidigare, att schemat är vad tabellen, eller tabellerna heter i databasen, för man kan ha många tabeller i samma relationsdatabas. Vad kolumnerna heter, vad det är för datatyp på kolumnerna. Medan datat, ja, det är de här raderna jag har skrivit dit här. Det är de rader vi har lagt in i tabellen. Okej, någonting konstigt så långt. Det kanske är ganska uppenbart hur det här funkar med tabellen, rader, kolumner. Vi kan titta lite mer i detalj på det här med nycklar. För det kommer vi att jobba rätt mycket med sen i relationsmodell. Så att jag skriver olika sorters nycklar. Och den första saken här då som, eller typen av nyckel som vi ska lära oss, det är något som vi kallar en supernyckel. Och vad har då Stålmannen med det här att göra? Superman. Nej. Det här är supernyckel ungefär i samma betydelse som supersätt, eller vad det heter på svenska. En supernyckel definieras som en eller flera kolumner. Som har, eller som alltid kommer att ha, unika värden. Jag sa ju att förmodligen så var nummer här tänkt som en nyckel, och vi säger att vi har tänkt som en nyckel. Nu är det ju så att, ja, visserligen, det råkar vara så att det just nu har vi unika värden här. Men tittar man på namnkolumnen,
Folk kan ju heta samma sak. Det är inget konstigt om det kommer en Stina till och en Mikael. Just nu råkar det vara så att vi har Mikael. Men det gör inte att det här blir en nyckel. Utan nyckel är det först om vi har vet att det kommer alltid att vara det. Vi ser till att det alltid är det. Vi lägger aldrig in en medlem nummer tre till. Så nyckel betyder att det alltid är unika där. Men det speciella här då. Den här kombinationen av kolumner har alltid unika värden. Ja, till exempel om jag tar nummer plus namn, alltså de två tillsammans. Kommer jag någonsin ha några dubbletter där? Nej. Varför inte? Numret i sig är ju unikt. Så att jag kommer aldrig ha två medlemmar med samma nummer. Och om jag sedan lägger på någonting mer, ett namn också. Ja, det kan komma en Olle till, men det kan aldrig komma en nummer tre till. Så att de två tillsammans kommer att vara unikt. Visserligen så är det så att namnet är ju helt onödigt här för att det ska bli unikt. Men det blir inte mindre unikt för att man lägger på namn. Och en supernyckel då, ja, den säger bara en eller flera kolumner som alltid har unika värden. Det är ingenting som säger att man inte får med några onödiga kolumner. Så en supernyckel i det här fallet, ja, dels nummer och namn som jag ritar upp här. Men även nummer, namn och telefonnummer. Alla kolumner kommer att vara en supernyckel. Nummer plus telefonnummer, de två. Ja, så länge man har nummer med så är det en supernyckel. Och det skulle ju kunna vara så att namn och telefonnummer garanterat är en supernyckel också. Men nej, det ska vi nog inte lova för att Stina och Stina kan dela lägenhet och så har de i samma telefon. Det här funkar ju. Så att supernycklar är de där som jag räknar upp. Och sen enbart nummer. Det är också en supernyckel. Det där blir ju lite fånigt. Vi har med en massa onödiga kolumner. Så då definierar vi något vi kallar en kandidatnyckel. Som enkelt uttryckt är en supernyckel utan onödiga kolumner. Jag skriver en minimal supernyckel. Alltså, inga onödiga kolumner. Exempel i vår tabell, ja, det var ju enbart nummer. Medan exempel på en supernyckel var nummer plus namn. Men det är ingenting som säger att kandidatnyckeln måste vara alltid en kolumn. Utan har vi det där med personnummer som är födelsedatum plus fyra siffror, ja. Då blir ju det en kandidatnyckel, för det, då är det minimal, det går inte att ta bort någonting. Man kan ha flera olika kandidatnycklar i samma tabell. Jag har medlemsnummer här, om jag lägger på personnumret, det vanliga svenska personnumret, 10 siffror, och då blir ju det också en kandidatnyckel som man skulle kunna använda för att unikt identifiera viss medlem. Men av de olika kandidatnycklar som finns i en tabell så väljer man en av dem och så kallar man en primärnyckel. Man väljer den som är lättast att jobba med. Och har vi medlemsnummer och svensk personnummer, ja, kanske väljer vi nummer här för att det är ett enkelt heltal, det är lättast att jobba med. En kandidatnyckel som vi valt, skriver här. Vi väljer den. Den som vi sen kommer att använda i databasen för att referera till raden. Om vi behöver referera till en medlem nu i databasen, ja, då refererar vi till numret. Som vi säger alltså nummer 3 till exempel. Och har vi valt en av kandidatnycklarna som primärnyckel så kanske det finns några kandidatnycklar kvar och de kan vi kalla alternativnycklar. En alternativnyckel är
kandidatnyckel som ej är primärnyckel. Supernyckel, kandidatnyckel, primärnyckel, alternativnyckel och egentligen det vi kommer att jobba med, inte de här fåniga supernycklarna, utan vi pratar egentligen, vi fortsätter mest om kandidatnycklar och primärnycklar, det är det som är intressant. Då ska vi titta sen på kopplingar mellan tabeller. Och för det så behöver vi en tabell till här. Över sektionen. Vi tänker oss att den här föreningen med medlemmar är en idrottsgrupp. Och så har vi en bowlingsektion och lite andra sektioner. Det ska jag inte. Sektioner. Låt oss säga att varje sektion har en kod. Vi kan kalla den A, B, C. Den har ett namn. Och i mitt exempel så är det bowling. Konst, sim och kickboxing. Och så lägger jag på en kolumn. Jag vill veta vem är det som är ledare för varje sektion. Så då lägger jag på en kolumn där ledare. Och så skriver jag till exempel att bowlingsektionens ledare är nummer 3. Det är Olle. Medan konstsimsektionens ledare är nummer 2. Och kickboxingsektionens ledare är också nummer 2. Och då är det förstås att där har vi ju kopplingen mellan de här två tabellerna. Ledarkolumnen här refererar till primärnyckeln här i medlemstabellen. Så att nummer 3 eller det, då får vi titta i medlemstabellen och se att det är Olle. Så vi har en koppling på det här viset. Och det där kallar vi kan kalla det referensattribut. Eller så kan vi kalla det främmande nyckel. Och vadå främmande nyckel? Ledare refererar ju till nyckeln i den där andra tabellen där borta. Så värdena som vi kan använda oss av här. 3 och 2 och 2 och 1 hade vi kunnat använda. Det är de värdena som finns på den nyckeln i den andra, den främmande tabellen. Och eftersom vi kan ha sammansatta primärnycklar så kan vi ha sammansatta främmande nycklar också. Ja, det gäller med andra typer av nycklar som finns i den här tabellen. Det där var ju en främmande nyckel. Men vad har vi för kandidatnycklar? Eller vilken kandidatnyckel? Vi sa ju att det är unik, så här har vi en förkortad kandidatnyckel. Har vi några mer kandidatnycklar? Vad sa du? Nej, det här kan ju omöjligt vara en kandidatnyckel, det ser jag, för att de här två har ju samma värde, de här två dagarna, så att, nej, det kan inte vara en kandidatnyckel. Då har vi bara en namn kvar, precis. Om det nu är en idrottsklubb så är det förmodligen så att, om det inte är en väldigt stor klubb, att vi bara har en bowlingsektion, en konstsektion. Så att förmodligen så är det här då också en kandidatnyckel. En annan kandidatnyckel.
Vilken är primärnyckeln? Skulle jag kunna ha bägge som primärnyckel. Men det man brukar vilja göra är att man enkelt ska kunna referera till den andra tabellen med till exempel ett enkelt nummer. Eller så här. Och det är, säg att man har en tabell med länder och så ska man referera till ett visst land. Då är det enklare att referera till land nummer 17 än konungariket Sverige eller... Om man försöker komma ihåg ett sådant land som har ett långt namn. Det finns ju en del länder där det är långt namn. Så att förmodligen så är det den här koden här som också är primärnyckeln. Och då blir ju namnen alternativnyckeln med de här termerna som är på den. Vi kommer att se sen när vi jobbar med databasen att man kan tala om för databashanteraren att för det nu databashanteraren, nummer där och kod där, det är primärnycklar. Så se till att hålla dem unika. Då går det inte att lägga in till exempel en ny medlem som har samma nummer ett som annan. Man kan även säga till databashanteraren att upprätthålla referensintegriteten. Det vill säga att står det att nummer tre leder borgningssektionen, då ska det också finnas en nummer tre i medlemstabellen. En sak lagrad i vår lilla databas. Vi vill lagra deltagandet. Vi har ju lagrat vem som är ledare för sektionen. Men vi kan ju också vilja lagra att till exempel Olle håller på med bombning och konstsim. Anna håller på med kickboxing. Och så vidare. Inte vem som är ledare för sektionen utan vilka som är del i verksamheten, vilka som deltar i sektionen. Så då gör jag en deltar-tabell också. Vilka är det som deltar? Jag vill säga att medlem nummer två, Stina, deltar i bowlingsektionens verksamhet. Och då lägger jag då in en rad i den här tabellen som säger att ja, medlem nummer två deltar i A-verksamhet. Jag kan säga att medlem nummer två, som fortfarande är Stina förstås, även håller på med kickboxing. Och så säger vi att nummer ett, Anna, håller på med kickboxing också. Man kan ju tycka att... Stina borde hålla på med konstig kickboxing eftersom hon är ledare för det. Men, ja, vi struntar ju de data. Det här är helt separat. Ja, då har vi en tabell som heter deltar med två kolumner, medlem och sektion. Och man läser det förstås som att ja, medlem nummer två deltar i sektion A, medlem nummer två deltar i sektion C. Och vilka kandidatnycklar har vi här? Att de två tillsammans bildar ja, den enda kandidatnyckeln som går att göra. För uppenbarligen, det räcker inte med den där, för där har vi dubbletter. Det räcker inte med den där, för där har vi dubbletter. Kommer vi någonsin ha några dubbletter om man har bägge två? Kan vi få en rad 1A till? Nej, det kan vi inte, för vi kan inte ha dubbletter. Och dessutom skulle det vara lite fånigt att lagra att ja, Anna deltar i bowlingsektionen och sen Anna deltar i bowlingsektionen. Det har vi sagt, det är inte korrekt. Så att de två tillsammans är kandidatnyckel och i och med att det bara finns en kandidatnyckel så blir det automatiskt så att det blir primärnyckel. Och
förstås så har vi referensattribut här. Medlem refererar ju till medlemstabellen. Det blir lite kladdigt här, men... Vem är medlem nummer två? Vi går och tittar i medlemstabellen och ser att det stiger. Och på samma sätt så refererar sektion här till koden i sektionstabellen där borta. Så att om jag drar en lång sträck på det här viset så kan vi se att det finns en koppling. Heter det då relationer? Varför heter tabellen en relation? Ja, det är så här att ni kommer ihåg från matematiken kanske att det finns något som heter funktion. Om man har en definitionsmängd här och så har man en värdemängd. Om jag då kopplar ihop definitionsmängden med värdemängden på det här viset, en avbildning, att det där avbildas på det där avbildas på det och det där elementet avbildas på det. Till exempel att heltalet 5 avbildas på 7, heltalet 6 avbildas på 72 och heltalet 3 avbildas på 9. Ja. Någon form av avbildning där varje värde i den här mängden kopplas ihop med ett annat värde. Det är ju samma sak som att man ritar upp en kurva på det här viset. Vi har x här och sen har vi funktionen av x på den kurvan som blir sådär. En relation i matematiken, det är ju en generalisering kan vi säga av funktionsbegreppet. Istället för en definitionsmängd där varje element kopplas ihop med ett enda i värdemängden, så är det så att med en relation det där var en funktion. Med en relation däremot så kan ett värde i definitionsmängden kopplas ihop med flera värden i värdemängden. Det kan man ju inte ha på en funktion, för ett värde här blir ett enda värde där. Det är därför man inte kan ha så här cirklar och grejer i en funktionsgraf. Och har jag fler värden här så kopplas de också ihop på något sätt så här. Men det är ett många till många samband, eller jag ska säga. Relationen är ett många till många samband. Och ritar jag upp det så kan jag till exempel säga att 5 kopplas till 6, 5 kopplades även till 7 och 5 kopplades till 9, medan 6 kopplas till 6 i värdemängden, 6 kan kopplas till 7 och så vidare. Då har jag skrivit upp hur relationen, det här exemplet på relation ser ut. Och sen så ritar jag en liten ram runt omkring. Och så skriver jag D och B och ja. Då är det ju en tabell i samma betydelse som de här tabellerna jag sett här. Så att det är därför som relation och relationsdatabasen kallas för relation. Okej? Okay. Då har jag sagt det jag tänkte säga om tabelldatabaser eller relationsdatabaser. En relationsdatabas är alltså en relationsdatabas som är organiserad enligt relationsmodellen. Och det vi kommer in på sen är den här översättningen från enhetsprogram till tabell. Men då måste jag börja med sådana. Ja, hur översätter vi då vårt e-diagram som jag ritat upp till tabell? Nu finns det en ganska enkel kokbok här, det står kort kokbok som rubrik. Där man helt enkelt följer ganska enkla regler för att göra det. På en del ställen finns det lite val man kan göra. Men
de flesta saker med ganska enkla översättningar. Och om vi börjar med översättning från vanlig enkel entitetstyp. Person till exempel. Med nummer, man och telefon på det här viset. Ja, jag tror jag har sagt det här förut också. Att vad blir detta för något? Vad blir det när man översätter det här till en tabell? Jo, det blir förstås en tabell. Nummer, namn och telefon. Och har man bara vanliga sådana här icke-konstiga attribut på sin entitetstyp, ja, då blir det vanliga kolumner av det. Nummer 7, Olle, 1420 telefonnummer. Nummer 3, Anna, 1122 telefonnummer. Och eftersom jag hade strukit under nummer där borta i entitetstypen så jag vet jag att nummer är unikt. Och ja, om det var en nyckel i diagrammet så blir det en nyckel även i en tabell. Vi har en entitetstyp till, säger vi. Också så här enkel, inte särskilt komplicerad sak. Bil. Och så tänker vi oss att personerna äger bilar. Ja, de måste ha regnummer och färg, kan vi säga att det var på varje bil. Och vi hade väl något exempel där varje bil har en ägare, så jag ritar rubbelsträck där. Och så en etta här uppe för att säga att varje bil är hopkopplad med ett ägare som namn en person. Men en person kan äga flera olika bilar. Och så gör jag även det till en tabell och ja, samma sak händer en gång till. Det blir en kolumn, vad säger jag, kolumntabell med det. Med regnummer och färg, och regnummer har jag inte strukit under, men låt oss säga att det var det. Så jag stryker under den där, jag stryker under den där. Och så är det 540 röd och JK 120 blå. Då har jag gjort de bägge tabellerna. Men sen har vi ju kopplingen mellan dem. Att bilarna, eller rättare sagt personerna, äger bilar. Och bilarna ägs av personerna. Hur ska jag göra denna koppling i tabellen? Vi har ju sett exempel på kopplingar alldeles nyss. Hur ska jag uttrycka att bilarna ägs av personen? Eller att personerna äger bilarna? Lägg personen som spelar nyckel i tabellen och bilar. Det är en variant. Låt oss ge det som ett förslag. Låt oss säga ägare. Man säger att den här röda bilen ägs av Olle och den här blå bilen, ja, den kan ju ägas av Olle också för att visa att det kan vara flera där. Det var en lösning. En ägartabell. Vi kunde ha en ägartabell. Ägande kan jag kalla den. Äger kanske. Person äger bil. Att person nummer, vad sa du, 7 äger bil RFN540. Person 7 äger även bil HJK120. Vad är primärnyckel i den tabellen? What is it? Nej. Ja, varje bil har ju faktiskt bara en ägare. Det är inte ett många till många samband som det här deltårssambandet för. Utan här är det bara bil. Kunde man göra på ytterligare ett sätt? Ett nummer. Ja, låt oss ha med det också som ett alternativ här.
Alma ägde inga bilar, men vad är det nu som blir problemet? Ja, jag måste försöka peta in RFM 540 och HJK 120 i samma ruta där. Och då bryter vi ju mot det här att man bara kan stoppa in ett värde i samma ruta i tabellen. Det var ju sälj i tabellen. Så att den lösningen blir ingen bra. Den tar vi bort. Men de här två andra, de fungerar. Vilken är bäst? Beror på situationen kanske. Det känns som att det skulle bero på vilken situation eller hur var det var innan. Det kan man väl säga. I vårt fall är det ju så att alla bilar har en ägare. Så att det kommer inte att finnas några bilar utan ägare. Och i så fall skulle jag rekommendera den här lösningen. Då skriver man helt enkelt för varje bil upp vem som äger. Så slipper man ha en hel rad i en annan tabell med bilnummer och personnummer. Det är den enkla lösningen. Sen skulle det kunna vara så att väldigt få bilar har en ägare. Det är inte realistiskt. Låt oss säga att det var så. Väldigt få av alla bilarna i databasen har en ägare. Vad skulle hända med den här kolumnen? Jo, det skulle bli många tomma rutor, många nollar. Och om man har 1 miljon bilar och så är det 999.998 bilar utan ägare och 2 med ägare. Då kanske det är lättare att ha 2 rader i den här extra tabellen istället för nästan 1 miljon nullvärden. Så att det beror på som sagt vilken som är bäst. Men i det här fallet när varje rad i den tabellen måste kopplas ihop med raden. I så fall skulle jag säga att det är mycket lättare att ha en kolumn istället för ett exempel. Okej? Och jag ser att jag glömde en grej. Jag glömde tala om vad tabellerna heter. Person och bil kan man kalla dem. Men det vanliga när man jobbar med relationsdatabasen är att kalla tabellerna för flertalsvarianter av ordet. Alltså entitetstypen person blir personer, tabellen personer och entitetstypen bil blir tabellen bilar. Och jag skriver dit att det här är ju en främmande nyckel med ett referensattribut till nummer här i person. Några andra kommentarer på det? Då ska vi titta lite på andra typer av samband. Det här var ett till många, men vi har även ett till ett och många till många. Ja, vi har även många till ett, men det är ju bara åt andra hållet. Så att då är det inget konstigt att vara med. Men det gör vi efter nästa. Okej? Okay?